frustrerande var det att sitta på bänken och se Sverige inte skjuta ett enda skott på mål under hela matchen mot Irland? Nej, det är klart. Jag är hellre på plan än sidan om, men det är så det är. Och, ja, jag försöker bara göra mitt bästa. Hur ska du göra mål mot Italien? Jag kan börja med att skjuta på mål. Nej, men ha ett lite mer eget spel än vad vi hade mot Irland. Det var väl först efter deras mål som vi började komma igång. Ha ett eget spel och fylla på med lite mer folk. Det var lite för korta anfall och för anfallarna var för ensamma där uppe. Utveckla bilden vad du tycker om Italien rent taktiskt och sådär. Ja, framförallt de är väldigt skickligt taktiskt. Sen är det ett klassiskt lag som alltid är bra, de här mästerskapen, och det känns som de har rutin. Och kanske inte så namnkunniga spelare, men det känns ändå som de är riktigt, riktigt bra tillsammans. Så det blir väldigt, väldigt svårt. Men det kan räcka med 1-0. Just som du säger, kanske inte lika namnkunnigt som de var tidigare, italienska lagen. Har det snackats för lite om dem? Har man underskattat Italien inför en sån här turnering? Inte underskattat, men det har väl snackats mer om de andra lagen. Kanske mest om Frankrike och Tyskland kanske. Men de är ett bra lag. De har spelare som spelar i italienska ligan och andra lag som är väldigt bra på hög nivå. Så att, inte underskattning, men det har väl inte snackats så mycket om dem. Kan man räkna med att ni inte kommer vara spelförande? Tror du det kommer passa er bättre, tror du? Sverige har gjort bra matcher tidigare mot sådana lag. Ja, det tror jag det kanske det kan göra. Sen gäller det också att vi gör det betydligt bättre när vi väl får bollen och inte liksom bara slänga iväg. Jag har gått igenom Irlandsmatchen. Vad kom ni fram efter den? Framförallt första 50-55 minuterna var vi väldigt missnöjda med och känner att vi kan göra många saker bättre. Och sen det som vi tar med oss är ju alltså, trots allt att vi får med oss en poäng. Att, trots att vi inte spelar bra. Det är ju viktigt. Vad tror du Italien har för bild av Sverige efter premiären? Ingen aning, men om de ska bara gå efter den matchen så tror jag de är illa ute. Den officiella statistiken från UEFA visar att ni sprang minst av alla lag i första omgången. Italien sprang mest, 18 kilometer mer. Vad tänker du kring det? Personligen så är jag inte så mycket för sådana där grejer, liksom vem som springer mest. Det handlar om att springa rätt. Jag har alltid sagt det, kanske för jag själv inte springer så mycket. Men kvalitet före kvantitet, brukar jag säga. Hur ser du på chanserna? För när du är i Italien, Belgien, två stora nationer och ni behöver förmodligen 3 poäng mot en av dem. Hur ser du på chanserna? Det är inte så ofta vi har vunnit mot ett så bra lag. Vi har spelat några oavgjorda matcher. Var det senaste EM vi vann mot Frankrike, tror jag. Ja, men det gällde ingenting. Ja, men vi vann ju. Så att, jag tror det passar, som jag sa innan, att möta ett lite större nation. Där det kanske ändå förväntas mer att de vinner. Din egen silly season har ju snackats en del om. Hur fokuserar du på den här nere? Går du liksom att hålla igång den eller har du lämnat den åt sidan? Nej, jag har lämnat den åt sidan. Vi får ta det efter EM, så får vi se vad som händer. Har du något bud eller anbud? Nej, jag vill inte kommentera det.